Hej och välkommen att göra EFT-tapping med mig. Är det så att du känner att du inte har en avslappnad relation till din kropp, din vikt, mat, träning och så vidare? Känner du kanske ibland att du har kommit så långt i livet, har nått en viss ålder så att du borde ha en annan relation till det här? Jag förstår precis hur du känner om det är så. Och jag tänker att du i den här slingan bara kan få känna att det är så här. Känna att du är trött på att du inte har kommit längre i relationen med dig själv. Acceptera att du har en komplicerad relation till vikt och kropp och mat. Och att det faktiskt är okej. Och kanske också gå in och utforska lite bakomliggande orsaker till varför det är så här. Så om du är öppen för det så tänker jag att vi går in i det här nu på en gång. Och du kan, om du vill, blunda. Och tänk på din relation till din kropp. Hur ser du på dig själv? Och vad säger du till dig själv? Hur går det här inre pratet? Är du dömande? Säger du hårda ord till dig själv? Bara känn in i det. Och känn in också hur du har det med relationen till maten. Är det så att du ibland tappar kontrollen och överäter? Och sen känner du mycket skuld och skam kring det. Det är okej. Låt det här nu kännas obekvämt. Jag finns här och jag stöttar dig. Och jag förstår vad du går igenom. Jag har varit där själv. Så låt det här nu kännas riktigt obekvämt. Kanske väcker det väldigt mycket ångest. Kanske kämpar emot och inte vill känna det här just nu. Och det är okej. Vi ska försöka skapa trygghet så att det är okej för dig att släppa fram de här känslorna nu. För det finns någonting annat på andra sidan av det här. Ta ett djupt andetag in i det här. Uppmärksamma vart de här känslorna känns i kroppen. Kanske känns det spänt i axlar och nacke. Kanske får du ångest som känns i bröstkorgen. Kanske knyter det sig i halsen. Bara se om du kan tillåta allt att vara precis som det är just nu i den här stunden. Du behöver inte ändra på någonting. Och det är ingenting som ska fixas. Bara låt det vara. Och så börjar jag tappa på utsida handen. Jag kommer säga fraser. Och du kan upprepa dem högt eller tyst inom dig. Och du kan också ändra orden så att de passar dig bättre. Jag kommer försöka använda ganska generella fraser i den här slingan. Så fortsätt tappa på utsida handen. Känn in i det du känner. Och du kan gärna ge det här en siffra på skalan mellan 0 och 10. Det 10 är det som känns absolut mest obekvämt och jobbigt. Ta ett djupt andetag. Även fast jag har en komplicerad relation till min kropp, så är det okej. Även fast jag inte har ett avslappnat sätt att äta och förhålla mig till mat, så accepterar jag att det är så det är.
Även fast jag dömer min kropp och min vikt, så accepterar jag att det är så jag gör. Och även om jag är så trött på att ha det så här, så försöker jag att älska och acceptera mig själv ändå. Jag är öppen för att hitta ett nytt förhållningssätt till maten, kroppen och vikten. Ta ett djupt andetag. Tappa på insida ögonbrynet. Jag är så trött på att döma mig själv. Utsida öga. Jag är så trött på att hela tiden väga mig. Under ögat. Allt detta dömande av min kropp och min vikt. Jag vill ju inte hålla på så här. Under näsan. Och allt det här med maten. Varför kan jag inte ha ett avslappnat sätt att äta? Varför faller jag tillbaka i de här dåliga ätmönstren hela tiden? Ner på hakan. Det är så mycket skuld och skam kopplat kring mat. Ibland tappar jag kontrollen och överäter. Och då skäms jag. Och sen äter jag ännu mer. Ner på bröstet. Det blir en ond cirkel av alltihopa. Och jag känner så starkt att jag inte vill ha det så här längre. Men jag vet inte hur jag ska sluta. Kommer jag någonsin att kunna ha en avslappnad relation till min... Kommer jag någonsin att kunna ha en avslappnad relation till mat och mitt ätande? Ibland känns det bara så hopplöst. Under armen. Och allt detta dömande om min kropp. Jag kan vara så hård mot mig själv. Jag är inte snäll mot mig själv. Men jag accepterar att det är så här. Upp på huvudet. Hela den här situationen med maten och kroppen och vikten. Det tar så mycket av min energi. Det är som att jag ständigt är i krig med mig själv. Och jag vill inte ha det så här längre. Ta ett djupt andetag. Insida ögat. Jag som har kommit så långt i livet på andra plan. Utsida öga. Och jag som nu har nått en ålder där man borde veta bättre. Under ögat. Hur kommer det sig att jag ändå har ett så komplicerat förhållande till mig själv? Min kropp och mitt ätande. Jag borde ju veta bättre. Jag borde ha kommit längre. Under näsan. Jag blir så besviken på mig själv.
perioder så funkar allting riktigt bra. Ner på hakan. Och sen kom jag in i en dålig period igen. Och då blir jag så besviken. Och jag känner så mycket skuld. Och så mycket skam. Ner på bröstet. Jag tycker verkligen inte om de känslorna. Det är som att de äter upp mig inifrån. Jag vill inte känna så här. Ta ett djupt andetag. Under armen. Men kanske finns det en väg ur det här. Jag är öppen för att undersöka det nu. För jag kan inte fortsätta så här längre. Upp på huvudet. Och det här sättet att behandla mig själv. Och att tänka kring mig själv. Och kroppen. Och maten. Kanske är det inte ens mitt från början. Insida öga. Kanske har jag lärt mig att det är så här man ska behandla sig själv. Utsida öga. Kanske har jag lärt mig att man ska döma sig själv. Och vara självkritisk. Jag kanske inte ens har valt det här. Under ögat. Kanske det här är någonting som jag har sett när jag var liten. Under min uppväxt. Under näsan. Kanske pratade folk omkring mig negativt om sina kroppar. Ner på hakan. Kanske höll folk på att banta och fasta och döma sina kroppar. Och det var så jag lärde mig att det är så här jag ska behandla mig själv. Ner på bröstet. Tänk om det var där allting började. När jag var barn och tonåring. Kanske har jag inte ens valt det här själv. Kanske är det bara något som jag har ärvt från min omgivning. Och sen har jag gjort det till mitt eget. Ta ett djupt andetag. Under armen. Men jag känner nu att det räcker. Jag vill ändra på det här beteendet hos mig själv. Och jag vill inte ha det här trosystemet i min kropp. Upp på huvudet. Jag väljer nu att sluta döma mig själv. Ta ett djupt andetag. Insida öga. Jag väljer att sluta döma min kropp som bra eller dålig. Utsida öga. Jag har en kropp och jag vill hedra den. Under ögat. För min kropp jobbar väldigt hårt för mig hela tiden. Ta ett djupt andetag. Under näsan. Och jag är öppen på att ändra mitt förhållningssätt till maten, kroppen och vikten. Ner på hakan. Jag är öppen för att släppa på allt det här gamla nu. Och jag är öppen
kroppen för att göra plats för någonting nytt. Ner på bröstet. Och även om jag inte vet hur, så vet jag i alla fall att jag vill göra en förändring. Jag vill vara snällare mot mig själv. Och jag vill sluta döma mig själv. Och jag är öppen för att ta emot den hjälp jag behöver. Ta ett djupt andetag. Andra armen. Och kanske kan jag bara börja med att vara vaksam på mina dömande tankar. Upp på huvudet. Kanske kan jag bjuda in mer självacceptans. Insida öga. Kanske kan jag öva på att känna att jag duger som jag är. Vad underbart det vore att känna att jag duger precis som jag är. Utsida öga. Kanske kan jag sluta jämföra mig själv med andra. Jag vill sluta jämföra mig själv med andra. Och jag vill fokusera på mig själv. Under ögat. Jag vill fokusera på att jag ska må bra. Under ögat. Jag fokuserar på att ge mig själv det jag behöver för att må bra. Ta ett djupt andetag. Ner på hakan. Och just nu i den här stunden så väljer jag att acceptera mig själv precis som jag är. Ner på bröstet. Och jag väljer att hedra mig själv för mina nya insikter. Och jag hedrar mig själv för att jag vill göra en förändring. Jag är värd att må bra. Och jag är värd att nå känslomässig frihet kring min kropp, vikt och kring maten. Och jag väljer att älska och acceptera mig själv djupt och innerligt. Ta ett djupt andetag. Och släpp ner handen. Fortsätt att andas djupa och lugna andetag. Och känn efter hur det känns i kroppen just nu. Gå tillbaka till den här siffran från början av slingan och se om den har ökat eller sjunkit. Eftersom du har adresserat det här så specifikt så kan det ha ökat ångesten. Och om det är så kan du göra den här slingan en gång till. Men kanske har den här siffran minskat på grund av att du faktiskt har adresserat problemet. Att du inte trycker undan det du känner. Och kanske känner du nu att du vill välja en ny väg för dig själv. Och om det är så är jag glad att jag fick vara med dig på den resan. Hoppas du tyckte om den här videon. Tryck gärna på gilla. Och lägg gärna en kommentar om det är någonting du vill dela med dig av. Och prenumerera gärna på min YouTube-kanal. Hoppas vi ses snart igen. Hejdå!